I det här lustiga huset bor konstnären. Han kopierar tavlor hela dagen. Det är mycket det konstnären var kopierad. Han målar en Mona Lisa om dagen, va? Säller du? Va? Så detta är mästerverket? Jävla, det är fucking Snoop Dogg. Det är typ så här, fin fem fel typ. Ja, de har tagit allt som man kan ha med på så här knep och knop sidan i typ så här Kalanka tidningen. Vi kan väl ha med det här. Nu är du inbjuden till mitt hemliga bibliotek. Nu är du fast i mitt hemliga bibliotek. Så min favoritbok är den här Blank rygg 5. Ja, precis. Den som är helt brun, den är skippad. Ja. Konsten att kopiera tavlor. Vet du? Konsten att kopiera tavlor. Han har bara en bok egentligen. Ja. Om jag vill hitta den hemliga boken, måste jag ha bibliotekskoden? Vadå bibliotekskoden? Vad för kod? Kod till vad? Du kan bara ta ut böckerna och öppna. Jag kan lösa ett halvt pussel på varje ställe. Ja. Så måste gå runt hela världen antagligen ett par gånger och förklara. Man förlorar ju för fan viljan att leva när man spelar detta. Ja. Vad fan är det? En potatis. Boxar och lådor. Lådor och boxar. Vad har hänt idag som får det jag vill? Varför pratar han finska nu? Precis, du pratade skånska nyss. Ja. De hade glömt vem som skulle ha vilken dialekt. Typ. Jag vet inte, typ. Skulle potatisen vara skånsk eller finsk? Jag vet inte. Det är som att den får typ så här njutning av att sätta ner. Är det meningen att man bara ska lägga dem så? Ja. Du vet, Tetris var utan utmaning. Okej, man kommer inte lägga ner här i alla fall. Nej. Det är bra, då är inte världen liksom lika stor ditåt också. Det gör mig inte rädd för det faktiskt. In i finkan. In i finkan med dig. Trevligt att träffa dig, polisjunior. Polisjunior. Jag är ju polis, va? Och det här är min son. Så då måste det bli polisjunior. Det är precis. Enda logiska. Så jag borde då bli typ så här barnmorskjunior, va? Det borde vara mitt namn egentligen. Precis. Du kan titta på klockan för att se hur mycket tid som är kvar på uppdraget. Okej, vilken klocka är det han menar? Den utan visare? Det är antagligen den han menar. Okej, okay. Så man ska släppa ut dem. Det är det som är poängen liksom. Vaktar du mina fångar? Tryck på så här knappen för att släppa ut dem bara. Jag klädde ut mig till en grönsak. Nej men hej Felix, vad gör du idag? Nej men hej Basse, vad kul. Du körde med andra armen. Vad kul att hey. Prata med mig. Ja. Så vad fan. Tack så mycket, nu går jag. Va? Lasso! Vilken idiot jag var som litade på en jordgubbe! Ja, det är ju då sanningens ord alltså. Ja. Fan, hur kunde jag lita på den här jordgubben? Ja. Vi har frukt nu i alla fast, fall. Fast körsbär är ju det är också bär. Bär. Så de räknar jordgubbar som frukter. Det var en äcklig sak. Vi går fram till den. Titta på den. Va? Vad fan är det? Ett deprimerat hjärta. Jag är så lycklig, så hej. För jag älskar att berätta och hon älskar mig. Åh nej, han är också kär i henne. Va? I vem? Va? Annars brukar ni ha så långa förklaringar på allting, men nu bara, åh nej. Nej. Okej, vad är nu detta? Vi går dit först och kollar. Om du vill flyga på min rygg till eldflygefän, så måste du ge mig en tunna med saftig blomnektar. Det är till de nya grejer som vi måste hitta. Ja. Och vi hittar alla de grejerna som behövs till just de grejerna. Alltså, fan. Men den typen av grejer är tråkiga i alltså andra spel. Mm. Men när hela spelet går ut på det, då är det rätt illa alltså. Alltså detta börjar bli tröttsamt som fan. Ja, faktiskt. Satt. Ja. Jordgubben! Wow! Bygger Bobs deformerade kusin. Ja, typ. Han har för fan ingen näsa, det är typ bara plattor. Hinkpojkar! Hinkpojkar! Det är hans favoritord, hinkpojkar. Vad ska vi ha en hinkpojke. Först då? Anta att det är lila först. Ja. Eller? Nej. Nej, det var det inte. Det var gult alltså. Tänk så får du, alltså så misslyckas vi helt och hållet. För att... på grund av de två första. Ja. Ja, rafflande gameplay detta. Ja då. Vi har inte målat väggen på rätt sätt. Jag kommer tillbaka senare. Ja men va? Så man ska göra om det igen? Så måste trycka liksom, verkligen första sekunden. Ja. Snälla någon. Det är ju det enda sättet man kan misslyckas på, i princip. Ja. Man får inte lata sig på jobbet. Det här spelet kanske går ut på det. Och lära barn hur tråkigt det är att jobba. Och typ så här, hur det är att leva i en diktatur typ. Det också. Mm. Hinkpojkarna tyckte att det var riktigt roligt att arbeta med det. Kolla hans fucking hand. Här får du en tunna med nektar. Från de finaste blommorna. Va? Så man får inte färg av de som har massa målarfärg? Ja. Va?
Det hade varit det mest logiska. Ja. Var kom han ifrån? Alltså, är han bara en jätte som går upp på marken? Det verkar så. En hel dags jobb i konstruktionslägret, va? Jag har den tunna nektar. Ja. Kan du klara det på? Ja, nu flyger vi iväg över helvetesgapet. Ronny, dörren är stängd. Den kan inte öppnas utan den magiska skivan. Va? Nej, ska ha en till grej. Tunnan med nektar är stängd med ett lock. Man måste alltså öppna den också. Och så hitta en skiva till dörren. Varför behöver du skiva? Då får vi nog gå med frukten, eller ja? Ja, det enda vi kan göra. Vi beställde jordgubbar från grönsakshandlaren. Och du gömde dig i lådan. Alltså, sluta berätta anekdoter. Vad hade det med detta att göra, liksom? Ja. Kommer du ihåg den gången när vi låste in dig i en låda? Det var kul. Har ingenting med det att göra, men... Wow, du... Allt är så kort. Att jag inte vet vad jag ska tro. Det här var spelet ganska bra. Jag är trött. Jag går och lägger mig. Vad bra. Håll käften nu resten av spelet. Vem var det som ville ha sockrad klubba? Vill hon ha det? Nej, jag tror inte hon vill ha det. Okej, vad var detta nu överhuvudtaget? Just det. En levande jävla korv. Vad fan var det? Ingen kommentar på det liksom. Jag är glad att vi gick tillbaka och såg det där. Så. Ja. Så fy fan vad fult det är också. Ja. Okej. Okay. Okej, okay. Han bara mimade. Ja, nej, då var det ingenting där heller, uppenbarligen. Nej. Fast vänta, om vi går till den här där man skulle trycka på ett hus typ. Där fick vi ju ingenting innan, så vi kanske, det var någonting mer man skulle göra där. Nej. Tryck på det huset igen då kanske. Vänta, va? Kan man... Det finns mer man kan gå. Okej. Aha, nu är det så. Djupare in i skogen, okej. Okay. Så får man hoppas att man får någonting som vi har användning för. Alltså, fy fan. Vad har hänt där? De har bara dratt ut den i Photoshop typ. Jag letar efter det röda huset ovanför den röda blomman. Så då är det huset som är ovanför. Det är bokstavligt talat bakom honom. Ja. Vänd dig om så ser du. Alltså hela det här upplägget är helt retarderat, verkligen. Ja. Det är alltså, liksom bara... Jag vet exakt vilket hus det är, men jag vet inte vilket det är. Nej, jag har ingen aning. Det är det bäst bevakade stället innan gläntan i skogen. Alltså, alla ställen vi varit på hittills är ju gläntor i skogen. Ja. Det är helt öppet. Säker på att det är en äggplanta och en jävla korv. Du är den sista jag vill se här ute. Försvinn! Ja, så går vi går därifrån då. Nu är jag trött och läst på det här. Ja, det är vi också. Precis, jävlar. Ingen tycker om mig här. Och det är ditt fel. Okej, okay, tack. Helt fantastiskt, jordgubben. Wow, jag kunde bara vänt mig och kolla bak, men vad fan. Hälsa till vakten från mig. Bara inte vakten ska ha någonting nu. Det ska han antagligen. Ja, bara. Nej, du måste ha en tuva gräs. Du måste ha en magisk tuva gräs. Den förtrollade kompassen pekar ut var den ligger. Vi måste alltså ha en kompass. Det är så många skitgrejer. Men bara kompassen räcker inte. Vi måste också hitta bollen som kan flyga oss högt över gläntan. Va? Men va? Vad fan? Okej. Okay. Så vi ska ha en jävla boll som kan flyga och en kompass nu. Vad ska man få dem ifrån? Vi trodde vi skulle få någonting liksom. Ja, bara nej. Allting är ju återvändsgränder. Vi behöver ett bibliotekskort. Vi behöver färg. Vi behöver en magisk boll. En magisk kompass. Var får man första grejen? Alltså, vi måste hitta något av det för att kunna hitta resten, känns det som. Liksom. Alltså, vi har gått till alla. En hand. En hand med... Va? Med skateboard. Vad fan? Va? Okej. Okay. Jag pratar endast med någon som är beredd att hämta röd färg till mina möbler. Så jävla så här snäv kompiskrets han måste ha. Yeah. Jag pratar bara med folk som gör med röd färg, va? Ska vi testa han igen? Ja. Yeah. För det har inte varit på ett tag. Vi kan ge honom körsbäret. Ja. Någon måste vilja ha den klubban ju. Vad skulle vi annars göra den för? Va? What the fuck? Det här är färgen röd. Ta den. Amen, vad fan? Alltså, Det bara stod där. Jag ska bara klicka på den. Vad fan? Vi har gått runda över allt och fucking letat efter det. Det är verkligen bara tur. Det bara... klicka på allt i hela spelet. Då kanske du klarar det.
Alltså, vad fan? Okej, visst, ja, men nu kör vi. Ja, vi får börja klicka på allting nu. Ja, vi är på gång nu. Har du med dig en hink med röd färg? Det har vi. Färgen röd? Nej, det är inte en hink med färg. Det är hela färgen röd. Jag förstod vad fan var vänd åt andra hållet innan. Ja, typ en mup med Robert Wells frilla. Ja, typ. Börja jobba, jordgubben. Utför trolleriet. Utför trolleriet? Va? Att såga, det är ju verkligen magiskt alltså. Ja. Den magiska känslan. Det måste inte vara exakt. Nej, sa alla snickare någonsin. Ja. Du klarar av att såga till den komplicerade formen. Va? Om en liten stund. Den är helt... Kallar du det där klar av? Det här är fantastiskt. Ja, då ska vi bara hitta någon jävla disk som vi ska sätta in på öppna dörren. Ska vi skita i det? Fuck it, seriöst. Ställa någon. Det går ju uppenbarligen att klara. Ja, jo, jo. Det är antagligen att man måste verkligen trycka på allting i bild och bara hoppas på det bästa, typ. Ja. Pallar inte. Det får räcka. Så det här var den magiska jordgubben. Animationerna är ju typ så här, alltså det är verkligen mardröms... Ja, mardrömsmaterial. Precis. Alltså i början så är det rätt så kul. Man känner typ så här bara, fan det här är skitfult och det är typ så här jättekast. Precis. Men nu är det typ bara frustrerande. Man vet inte var jag ska gå för att hitta någonting. Ja, det var allt för idag. Ha det king! Hej då! Hej. Ja, men spring då! Du kan inte låta några sketna pingviner döda. Snälla någon. Hur svårast kan det vara att döda dessutom? Det är så det första fienden man möter. Och så bara, nej, odödliga. Yep.